Vi har haft ett väldigt spännande år som vi avslutar genom den här årsstämman på Eolus, och vi har en mycket spännande framtid framför oss de närmaste åren med den stora omställningen av hela energisektorn som är nödvändig. Och jag ska försöka ge min och Eolus bild på både vad som har förevarit under det gångna året och hur vi ser på framtiden. Det är mycket att det händer så oerhört mycket på marknaden just nu i Sverige, i Europa och globalt beror på att spelplanen är klar på många sätt. Parisavtalet, de uppföljande konferenserna med tolkning av och regelverk för avtalet driver på mycket. Det finns en stor enighet om vad vi måste göra för att ställa om vårt energisystem. På EU-nivå drivs utvecklingen mycket av EUs energiunion, större marknad både när det gäller handel och när det gäller överföringskapacitet i näten mellan regioner. Och i Sverige har vi en unik klimatlag som är antagen av riksdagen och den stora energiöverenskommelsen från 2016 som en stabil riksdagsmajoritet står bakom. Vi ser att elproduktion från förnybara källor blir allt billigare, och den första tipping pointen är egentligen när förnybart blir det billigaste sättet att tillföra ny produktion. Och den skulle jag säga att vi har passerat på många marknader redan. Nästa punkt är när ny förnybar kraft blir billigare än befintlig fossilbaserad produktion. Då kommer det verkligen vända upp och ner på saker och ting och förändra hela produktionsmixen. Och i vissa fall så ser vi att det händer redan nu. Och vi ser ett väldigt stort driv och ökning i efterfrågan på förnybar kraft som är producerad på ett hållbart sätt, både ekonomiskt, socialt och miljömässigt. Om vi håller oss till vår svenska och nordiska marknad så har vi haft ett ganska kraftigt stigande pris på el och elcertifikat. Den här grafen har visat några gånger och den har lånat av Axpo. Och man kan passa på tillfället och titta tillbaka på när vi har varit här i den här lokalen vid de tidigare åren. Så ungefär här där vi var som allra lägst 2017 så var det ju tungt naturligtvis. Men på Eolus, så eftersom vi inte kan påverka elpriserna utan det är bara våra projekt vi kan jobba med, ta tillvara teknikutvecklingen, så var det ju det vi fokuserade på. Vi bromsade byggnationen av nya projekt, fattade beslutet att inte bygga någonting på egen risk utan satsa allt på projektutvecklingen och bygga ännu billigare projekt. Förra januari så såg det lite bättre ut. Uppgången hade börjat och ungefär där så blev det verkligen proppen ur. Vi gjorde ett par stora affärer i december 2017 och det har rullat på bra under 2018. Bilden visar alltså de intäkter som man skulle få på systemnivå för ett årskontrakt 2019, 2020, 2021. Av de olika linjerna så ser man också att utvecklingen har varit mycket kraftigare i det korta perspektivet för årskontrakt 2019. Men vi har prisuppgångar då för de längre kontrakten 2020 och 2021. Och den långsiktiga trenden är mycket viktigare för Eolus än
de kortsiktiga fluktuationerna. När det gäller elcertifikatsystemet så har det redan fattats tillräckligt med investeringsbeslut för att vi ska nå 2030-målet. Och all tillkommande produktion i elcertifikatsystemet kommer bara att öka överskottet på certifikat över tiden. Däremot finns det en väldigt tajt balans i närtid för 2019 och kanske början av 2020. Vilket har drivit upp de korta priserna på elcertifikaten medan de är extremt låga för de långa. Energimyndigheten har presenterat ett förslag till stoppregel för det svenska delen av elcertifikatsystemet. Det innebär att anläggningar som tas i drift till och med december 2030 ska beviljas elcertifikat. Så i praktiken så är det ingen stoppregel utan kommer bara skapa ett stort överskott av väldigt lågt värderade elcertifikat. Förslaget är ett stort svek mot alla som har investerat i förnybara anläggningar de senaste åren och vi hoppas att det inte kommer att genomföras. Vi föreslår en stoppregel exakt likadant som i Norge, att anläggningar som tas i drift senast sista december 2021 ska tilldelas elcertifikat, men inga anläggningar som kommer i drift därefter. Det skulle fortfarande bli ett överskott i systemet, men det skulle bli en hanterbar balans och man skulle kunna stänga ett system som man annars långt i förtid istället för att sitta och administrera det ända till 2046. På Eolus så har vi ju inte velat utsätta oss för riskerna i en politiskt styrd marknad som elcertifikaten, utan redan för flera år sedan tog vi beslutet att alla projekt som vi utvecklar ska vara inriktade mot grid parity och ska klara sig utan elcertifikat. Därför så kommer inte Eolus att påverkas så mycket av detta och för de projekten som vi ska bygga, de måste ändå klara sig utan certifikat. Momentum på den nordiska marknaden drivs ju fortsatt av låga räntor, stora projekt, god infrastruktur och av att förnybart är billigast sättet att tillföra ny kraft. Under de kommande åren kommer vi att börja fasa ut ännu mer kärnkraft dessutom, som ökar behovet av elproduktion framförallt i de södra delarna av Sverige. När vi tittar på Eolus och vad vi ska göra, så hittills har vi byggt 544 verk, 940 megawatt. När vi har realiserat resten av vår prioriterade projektportfölj så har vi byggt 1800 megawatt. Så vi vet att gör vi det så kommer vi minst att dubbla i megawatt till 2021. Det här följer den utvecklingen som finns och prognoserna för svensk vindkraft där Svensk Vindenergi prognostiserar en fördubbling från nuvarande läge till 2021. Sen 1,5 år tillbaka så har vi kommunicerat i våra rapporter på våra hemsidor kring vår prioriterade portfölj av projekt. Vi identifierade 8 projekt med en affärsvolym på ungefär 9 miljarder kronor som vi sa att vi ska bygga detta till 2021 minst. Och av det så kan vi konstatera att projektet Genåsen är sålt, byggt, tagit i drift och överlämnat till kund. Det gjorde vi i augusti. Så det var den största händelsen på det gångna räkenskapsåret. Det var ungefär 1 miljard. Då återstår 8 miljarder ungefär i de återstående 7 projekten. Av dem så
är projekten Kråktorpet, Nylandsbergen, Bäckhammar, Sötterfällan och Stigafjället sålda och är alla under byggnation. Det är lite drygt 400 megawatt då som vi har under byggnation. Och därmed så har vi bara 2 projekt kvar som inte är sålda. Men det är Öjfjället, vårt största norska projekt, 400 megawatt, och det är Windwall i Kalifornien, 40 megawatt. Så vi ska addera lika mycket till som vi har under byggnation i nuläget. Vi kommer naturligtvis att fylla på den här portföljen med projekt i takt med att vi realiserar dem, och det kommer komma nya prioriterade projekt. Men det är viktigt att poängtera, vi har enormt mycket att göra. Vi måste fokusera på att leverera de här projekten med hög kvalitet i tid och till budget eller lägre kostnad till våra kunder. Och det här ställer stora krav på vår organisation och på sättet vi hanterar så stora projekt. Den största händelsen under räkenskapsåret var färdigställandet av projektet Genåsen med en effekt på 79 megawatt, 23 verk. Det var vårt första projekt i Sundsvallsklustret baserat på ett PPA med Google och med kunden Munich Re. Vi lyckades bygga projektet, lämna över det i tid. Det hade sina utmaningar att bygga. Vi tar med oss de erfarenheterna in nu i byggnationen av nästa projekt i området som är Kråktorpet och Nylandsbergen, där konstruktionen pågår. Vägar, fundament är i princip klara och turbinleveranserna börjar här inom någon månad till båda projekten. I Genåsen så hade vi köld, värmerekord och snörekord under en och samma byggnation. Vi hade både minus 30 grader på sajten, vi hade plus 30 grader. Vi hade enormt mycket snö och en rekordsnabb snösmältning. Tack och lov så var den så snabb så att mycket snö dunstade istället för att hinna bli ordentlig vårflod. Öjfjället är kanske Nordens mest intressanta vindkraftsprojekt. Startade som ett lokalt initiativ 2011. Eolus blev en projektpartner och förvärvade projektet tidigt. Vi har utvecklat det har fått laga kraft. Och vi tecknade i mars 2018 ett PPA med Alcoa. 15 år. Under 15 år ska Alcoa köpa all el som produceras i den här anläggningen till ett fast pris. Under hösten fick vi först en utökad koncession till 400 megawatt som har vunnit laga kraft, och i december så bekräftade även Statnett att det går att ansluta 400 megawatt. Teknikutvecklingen gör det möjligt att bygga större verk, betydligt större verk än när vi påbörjade projekteringen av projektet. Och därmed kan vi konstatera att trots att vi utökar till 400 megawatt så kommer det bli färre verk byggda än vad vi beräknade från början. Så det kanske kan bli neråt kanske bara 65 verk för att producera 1,4-1,5 terawattimmar. Och det här ska stå klart 2021. Vi håller på med upphandlingar av både entreprenadarbetena och turbiner till den här anläggningen. Och det finns ett stort intresse från investerare
för parken. I USA så äger vi repowering-rättigheter till 60% av parken Windwall i Tehachapi nordost om Los Angeles. Det är en gammal park med turbiner byggda i mitten på 80-talet. 400 gamla verk med omkring 40 megawatts total kapacitet. De ska vi byta ut och bygga 12 nya verk. Vestas V126 och produktionen kommer att tredubblas. Det är en god illustration över den teknikutveckling som har varit på bara ett par decennier. Övrigt från den amerikanska verksamheten så där utvecklar vi vindprojekten Crescent Peak och Comstock i västra Nevada. Och för Crescent Peak så har vi fått ett negativt underhandsbesked från inrikesdepartementet under hösten. Vi har bemött de synpunkterna och begärt att miljöprövningsprocessen ska slutföras. Och det har inte kommit något beslut i det ärendet än. Vi har förvärvat ett solcellsprojekt i sydvästra USA som i tidig fas, så det är inte tillståndsgivet utan det finns en utvecklingsrisk i det här. Men det kan bli upp till 500 megawatt, en solcellspark på upp till 500 megawatt med upp till 250 megawatt batterilager kopplat till detta. Och i USA så har man inte alls samma möjligheter att balansera kraft med vattenkraft så som vi gör i Norden. Vi är fantastiskt välsignade med vattenkraft i Sverige och framförallt i Norge. Och därför pratar man ofta om Norden som Europas gröna batteri. I USA, i de områdena vi är, så ser vi att solcellsparker kan producera el minst lika billigt som vindkraft. Vi har ungefär dubbelt så hög produktion från en sån här anläggning där jämfört med om den hade varit i Sverige. Men det byggs så enormt mycket solparker så att man har problem med nettolasten på nätet. Den högsta förbrukningen är på kvällen när amerikanerna kommer hem och slår på hemelektroniken och AC:n och det är samtidigt som solen går ner. Så det finns stort behov av att kunna skifta produktion i tiden. Vår utbyggnad i Norden medför också att vår förvaltningsverksamhet kommer att fyrdubblas de kommande åren. Vi får förtroendet att förvalta anläggningarna för våra kunders räkning. Det här är ett bra komplement till vår projekt- och byggverksamhet. Det är kvartalsvis fakturering utan någon större risk för EOLUS, utan kapitalbindning och en växande verksamhet. Vi kommer att bygga upp lokala driftenheter i Sundsvall för att hantera vårt stora kluster där uppe av minst 3 parker. Och vi kommer göra likadant uppe i Mosjön för att hantera Öjfjället. Om vi tittar snabbt på det gångna verksamhetsåret så kan vi konstatera att vi hade en omsättning på knappt 1,4 miljarder och med ett resultat på sista raden på 194 miljoner kronor. Det är det högsta årsresultatet på sista raden hittills i bolagets historia. Och detta trots att vi bara byggde 25 verk, varav Genåsen var 23 verk. Så naturligtvis så var Genåsen oerhört viktigt för oss och att vi lyckades med det i tid och göra det bättre än budget har varit riktigt, riktigt bra. Vår elproduktionsverksamhet minskar allt mer.
Vi har under flera år sålt ut befintliga anläggningar och satsar alla våra resurser i projektutveckling. Vi ska vara de som bygger de bästa och billigaste vindkraftsprojekten på marknaden. Vi stängde året med en nettokassa på 371 miljoner kronor och vi hade en soliditet på 43%. Så jag kan konstatera att Eolus har en stark finansiell ställning när vi nu har påbörjat den här kraftiga expansionen som vi ser framför oss de närmaste åren. Tack vare den goda försäljning vi hade under året så gick vi ut med en orderstock på 2,9 miljarder. Och highlights under året var ju då försäljningarna Kråktorpet, Nylandsbergen. Vi sålde ytterligare 2 parker till Kegel, Anneberg och Sötterfällan som också ska byggas då. Anneberg är i drift överlämnat till kund nu och Sötterfällan sommaren 2019. Och vi sålde vårt första norska projekt, Stigafjället, till EWZ som kommer att vara i drift 2020. 15 år PPA med Alcoa har vi också redan pratat om. Och vi tittar på första kvartalet där vi offentliggjorde rapporten i torsdags så hade vi en nettoomsättning på 108 miljoner kronor. Vi hade inga verk att överlämna till kund i det kvartalet utan den största delen av omsättningen kommer från Anneberg och övergången till intäktsredovisning enligt IFRS 15 som innebär att vi måste redovisa en successiv vinstavräkning för entreprenadkontrakt. Färdigställandegraden för Anneberg var 66%, så att vi har alltså tagit 66% av prognosen av intäkter och kostnader under det första kvartalet. Och resten kommer under det andra kvartalet när vi överlämnade parken till kunderna. Vi sålde Bäckhammar 130 megawatt till Kegel. Så det gör att vi gick ur kvartalet med en rekordstor orderstock på 4,4 miljarder. Och för att säkra finansieringen av vår expansion så tecknade vi ett 4-årigt kreditavtal med Swedbank i september. Och vårt fokus i den här expansiva marknaden, det blir ju först och främst att klara av att leverera de projekten som vi har sålt och där vi har som vi har åtagit oss mot kunderna. Vi förstärker vår organisation inom i stort sett alla funktioner. Vi har inrättat en särskild funktion som heter Project Delivery som har ansvaret för byggnation och genomförande av alla de här prioriterade projekten och där chefen Rickard Larsson ingår i vår ledningsgrupp sedan 1 september 2018. Nästa fokus är naturligtvis försäljning av Windwall och Öjfjället. Och när det gäller projektutveckling och fokus på grid parity så är det detsamma som tidigare, att ständigt jaga efter optimeringar för att åstadkomma och nå den lägsta kostnaden per producerad megawattimme som överhuvudtaget är möjlig. Och vi ser att större projekt, komplexa projekt kräver andra affärsmodeller, det kräver andra samarbete för oss med turbintillverkare, med finansiella investerare, med stora förbrukare av el för att göra de bästa och mest lönsamma projekten för Eolus. All utveckling sedan flera år tillbaka är som sagt inriktad på att mot grid parity och det är fantastiskt att känna att vi har kommit dit till den punkten när förnybara anläggningar inte behöver något annat stöd än marknadspriserna.
Vi fortsätter att förstärka våra drifttjänster, både med att lägga till tjänster i takt med att uppdragen kommer in i den här fyrdubblingen som jag pratade om på några år, men också för att utveckla vårt tjänsteutbud mot våra kunder. Vi genomför utvärdering av nya marknader, undersöker möjligheterna till diversifiering till nya marknader med högre intäkter som kännetecknas av stort behov av omställning till förnybar elproduktion. Det här ska naturligtvis ställas mot det fokus som krävs på att leverera de här allra bästa projekten. Men vi gör sådana här utvärderingar. Vi tittar ju också på diversifiering till nya tekniker. Vi har gjort analyser av solmarknaden i Sverige och i omgränsande marknader och marknaden för energilagring. När det gäller solmarknaden i Sverige så kan vi säga att vår slutsats är att solpaneler på tak, villatak på kommersiella byggnader kommer att vara väldigt lönsamt. Däremot ser vi att det inte är affären för Eolus att gå in i nuläget jämfört med vår huvudkompetens på de här storskaliga anläggningarna som vi jobbar med. Svensk och nordisk vindkraft kommer definitivt vara mer konkurrenskraftig än storskalig fristående solcellsanläggningar i Sverige under lång tid. Så därför behåller vi det fokuset, och de affärer och projekt som vi jobbar med då inom sol- och energilagring gör vi därför i USA. Och slutligen lite kommentar kring Eolus-aktien och som haft en mycket positiv utveckling under det senaste året. Den stängde på 57 kronor igår. En uppgång efter rapporten. Vi har haft en utveckling på 116% på ett år ungefär. Och styrelsen föreslår en utdelning på 1,50. Och jag är lika nöjd över det gångna resultatet och hur verksamheten utvecklar sig som Thomas är på den här bilden när genåsen är färdig. Tack så mycket.